Välkomna till bettinghörnan inför UFC 222. Med mig idag har jag Viktor Winquist. Hur Tjena. är läget? Det är bara bra med mig. Gött! Ja. Jag tycker att vi börjar med damerna. Ja, det tycker jag Och den matchen och det är speltips där. Ja, och innan jag berättar om mina härliga speltips så vill jag bara säga det att grattis till er alla där ute som har lyssnat på mig för det här är fjärde <laughs> veckan på raken jag har sätter mina bets. Så ja. det är kul för er där ute. Ja. Då får vi hoppas på de här betsen, att de är ja. lika... Lika goa <laughs> som förra. Ja, Men jag, som sagt, jag har två som jag vill kalla säkra spel. Mm. Eh, och jag hoppar rätt in i det hela. Och jag har Cy Chris Cyborg mot eh, Jana Kunitskaya. Yes. Eh, och där har jag valt att över en halv rond som ger 1,40 gånger pengarna. Och jag menar, en, en halvrond, det ska gå 2.30 i första ronden. Det tror jag en eh, thai-boxningsmästarinna i eh, Kunitskaya klarar av. Mm. Eh, så 1, 40 gånger pengarna på över en halvrond på Unibet. Det är mitt första bett. Eh, mitt andra bett, det är Fran Frankie Edgar. Att han tar, eh, han vinner genom domslut. För han är en så pass... jag tror Han har inte det här riktiga karaktäristiska, så att han har något sätt att avsluta på. Han är väldigt well-rounded. Jag tror han kommer nöta ut en Brian Ortega som tar matchen på väldigt kort varsel. Eh, och det ger 1,83 gånger pengarna. Och vill man slå ihop det här spelet så blir det 2,56 mm. eh, gånger pengarna på Unibet. Och det, det tycker jag är helt klart spelvärt. Absolut. Mm. Sen så har vi också eh, några underdogs som yep. vi har valt att spela på. Mm. Eh, två bantanvikt matcher ja. Och vi kan börja med Sean O'Malley. Ja, precis. <laughs> som 23... är lite ja. omtalad just nu. Ja, men exakt, alltså 23-åriga Sean O'Malley. Obesegrad, 9-0 i karriären. Eh, möter André Sukomath jag vet inte hur man uttalar hans namn. Han, han möter André, André eh, har förlorat två av sina tre senaste matcher. Och Malley han känns lite kaxig. 2-10. han är dag på 2-10 på Unibet. Uh, jag väljer att lägga det. Jag kommer sticka mm. ut hakan idag. Alltså, nu ska vi få hem en, liten, en stor vinst för en gångs skull. Uh, min andra match. Pedro Muno, Munoz som vinnare mot John Dodson. Och den, jag menar, John Dodson har haft, haft riktigt oflyt. Alltså. Han har haft två förluster på, dom, på delat domslut. Och, uh, Munoz, han har fyra raka. Mm. Och hans enda förlust är mot Jimmy Rivera som är, har 19 raka matcher. Så det, det, är, det är inte så konstigt att man, att man förlorar mot en sån kille. Och det är 2,50 gånger pengarna. Och till sist har jag CB Dollarway som vinnare mot Hector Lombard. Hector Lombard, jag förstår inte hur han kan vara favorit. Alltså han har fyra raka förluster, mm. den här grabben. Liksom. Jag, jag, jag tror inte han har det. Jag, jag tror han vill ha en sista match Casha in lite. Mm. Jag tror inte han har glöden kvar och därför har jag valt CB som vinnare och det är tio gånger pengarna. Skulle man vilja slänga ihop de här mm. till en kombination så ger det hela 11 gånger pengarna. Och jag menar det kan vara värt att lägga en hundring kanske 150-200 till och med. Så det, det tycker jag är helt klart värt att göra. Absolut. Sen har ju äh... Det finns en kampanj också för Unibet. Jajamän. Vill du dra lite snabbt om den också? Ja, absolut, det ska jag göra. Och den här kampanjen, det gäller ju endast nya kunder på Unibet. Mm. Uh, och de har ett riktigt grymt erbjudande på Chris Cyborg, där de ger ett odds på hela tio gånger pengarna. Och uh, det är ju hur bra som helst, för att Cyborg är ju en, hon är ju en avslutsmaskin. Liksom. Hon, hon kommer med största sannolikhet att vinna den här matchen. Så tio gånger pengarna har alla nya kunder. Och vi kommer ju lägga en länk här i videon så att mm. folk, ni där hemma kan ta del av det här fina erbjudandet. Och det var, det var faktiskt allt jag hade för idag. Ja, det, det låter spännande. Ja, ja, ja. Vi hoppas att du har rätt. Det hoppas jag. Ännu också. en gång, helt ja, enkelt. Tack alla som har tittat och glöm nu inte att gå in på Unibet och använda Viktors speltips. Tack!